tanken med MAS dök upp faktiskt redan i mitten av 90-talet och det var för att jag saknade en serie baserad på de produkter som jag själv använde. Och det var väldigt mycket produkter i Paris som fanns på apotek. Väldigt säkra, beprövade ämnen som min dermatolog rekommenderade. Men de kom ofta väldigt tråkiga, opersonliga förpackningar. Jag tänkte, kan man inte ta det här nu och göra det i en egen serie där man verkligen ser resultat och känns tryggt. Man gör det lite snyggare, lite personligare och lite fräscha dofter. Och då blev det MAS. MAS Moisturizing serie är ju som det låter, helt baserat på fukt. Vad gör en bra fuktkräm? Jag tycker den både ska tillföra fukt i huden men också bevara fukt och verkligen hålla hela dagen. Så jag har jobbat väldigt mycket med hudkänslan på Moisturizing serien. Våren 2011 så har MAS lanserat två nya produkter i Moisturizing serien. Den ena är en Moisturizing Eye Gel. Och det som är härligt med den är att det är väldigt, väldigt mycket baserat på bara fukt. Den är direkt svalkande. Mycket hyaluronsyra som både tillför och bevarar fukt. Och sen så är den väldigt följsam. Den blir inte så väldigt klibbig, så den är lätt att använda. Sen innehåller också lite koffein som har en lätt sammandragande effekt för huden. Och den är otroligt användbar och skön att använda. Och man kan också klappa in den över smink efter man har sminkat sig. Lite försiktigt, man ska inte dra för mycket. Och den andra produkten, det är Moisturizing Facial Mist. Det är en, som jag brukar kalla, typ sån här egoprodukt som jag har tagit fram. Det är ju härligt när man kan ta fram saker som man själv saknar. Det är ett rent återfuktande vatten som man kan använda både på morgonen och spraya in ansiktet innan man sätter på sin dagkräm, som jag inser. Så att man boostar huden ordentligt med fukt när man känner sig torr. Men framförallt så kan man ha den under dagen över makeupen. För jag känner att jag sitter mycket vid datorn och jag reser och flyger mycket. Så kan jag ta med mig den här och så kan jag spraya över ansiktet. Ageless-serien har jag tagit fram just efter de behoven som jag tycker man behöver tillgodose när huden blir äldre. Ett nyckelord är fukt, så Ageless-serien har väldigt mycket fukt i sig. Men sen är det också lyster, för det är någonting som jag tycker man tappar med åldern. Det finns inga krämer i världen som tar bort några rynkor, det ska man inte tro. Men däremot så kan man hjälpa huden och framförallt motverka fina linjer det går. En synpilingen som jag har i serien, det är, tycker jag, en riktig nyckel till finare och fräschare hy. Jag har inte under de senaste 10 åren använt peeling med korn. Min peeling, det är mer som en synbaserad peeling. Det är A och A, B och A-syror som man lägger som en mask i en minut bara. Man tvättar rent ansiktet, lägger i ganska tjock lager, undviker ögonen, låter den sitta 60 sekunder som sagt var, sköljer av. Och så får man fantastiskt ny lyster, man förbereder huden för nya produkter, man tar bort döda hudceller på ett väldigt skonsamt sätt. Den är väldigt aktiv. Alltså det som är viktigt inom hudvård, det är rengöring, att man verkligen gör rent. Det är väldigt många som slarvar just med den här biten. Så därför har jag tagit fram 3 produkter som jag tycker är grundläggande för att kunna få bort både smuts och makeup. Och det som jag gör och har gjort i många år, det är att ha en tvåstegsteknik. Att man först använder en produkt för att ta bort makeup. Och då har jag en 2-in-1 makeup remover som är som ett vatten. Och sen en eye makeup remover om man har väldigt mycket vattenfast mascara. Och därefter så vill jag ofta ha lite tvål och rengörande vatteneffekt. Och så när man har tagit bort sminket så löddrar man upp ett skum och tvättar av ansiktet. Mitt absolut bästa skönhetstips då, förutom att använda MAS-produkter, det är att ha lite sunt förnuft. Stressa inte för mycket, sova ordentligt, träna, kolla vad man stoppar i sig. Och sen tror jag man ska skratta.